God morgon, gott folk, välkommen till en helt ny vlogg. What's up? Välkommen till en ny vlogg, välkommen, jag hoppas allt är riktigt nice med mig, det är Kingeling. Det är nice som vanligt, det vet ni och det vet jag också. What's up, going on? Fan, det är fett nice, jag gör lite frukost här. Jag känner mig som Benny, du vet såhär, när man gör frukost så sätter man sig vid skrivbordet och käkar. Jag vet inte varför, men det är såhär, det är typ det han gör. Det är fett nice, Ben, keep it. Det jag har då, min frukost, vi kan börja här. Vi har ett, ni tror att det är glas vatten, men det är inte det. Det är såhär C-vitamin grej, det är fett nice. För jag känner såhär att, inte att jag känner såhär att jag börjar bli lite sjuk. Jag känner lite halsen och sådär. Och det här är ju såhär någon såhär, vad är det? Jag tar bara den här typ. Man ska ta den när man känner såhär att man börjar bli sjuk. Så här, immunförsvar, så här boost typ, så här, man ska få så här fett bra immunförsvar, och man kan inte ta den hela tiden så här, man kan bara ta den typ när det är verkligen så här, man känner att det bryter ut. Så den ska tydligen hjälpa. Det är lite så här, det är någon pulver jag blandat ut med så här, massa så här olika vitaminer och grejer. Jag vet inte, den ska tydligen vara fett bra, ingen aning. Så den testar, jag testar den liksom, eller jag brukar ta den annars också, det är nice här. Ja. Vi har två skinkmackor, bam. Vi har äggröran som vanligt, ni kan den. Jag gjorde den i typ förra vloggen tror jag. Det är fyra ägg, vad heter det, äggröra och med crème fraîche, bara så här bland runt, fett gott. Alltså wow, ni måste se. Och lite salt också. Sen har jag mina vitaminer här. Det är magnesium, det är C-vitamin, det är B- och D-vitamin. Det var många som skrev på min förra vlogg, du vet, när jag snackade om vitaminer och så vidare. Att bara, men så med D-vitamin får du från solen, det är inte C-vitamin. Och jag vet, jag sa fel i videon. Alltså jag vet att D-vitamin får man av solen. Och jag sa så här, jag tar C-vitaminer, det kan vara bra när det inte är så mycket sol ut och så här, sa jag. Men jag menade att det är D-vitaminer. Så jag tar D-vitaminer för att just nu är det vinter, det är inte så mycket sol ute och man behöver D-vitamin. Och det är bra att ta D-vitamin kosttillskott. För det är inte sommar ute nu. När det är sommar och så, då behöver man inte ta det egentligen. Så jag tar det nu. Och C-vitamin tar man typ för att hålla sig lite friskare. Magnesium och sånt där också nice så, ja. Där är min frukost, jag tänkte käka upp den nu. Och sen ska jag möta Daniel i stan. Ni vet vem Daniel tror jag, om ni inte vet får ni se sen. Vi tänkte gymma, kolla lite kläder kanske. Och kanske kolla på ett nytt objektiv till min kamera, det kan bli jävligt nice. Sen får vi se vad dagen tar oss, det blir jävligt nice. Så vi kör. Nu käkar jag klart min frukost, bam, är borta. Och jag är fan mätt nu. Fyra ägg, två skinkmackor, lite vitaminer. Och det känns riktigt bra. Jag är liksom, jag är klar för dagen. Eller klar för dagen, what the fuck, jag är redo för dagen. Vad snackar jag om? Nu ska jag dra in till stan, möta upp Daniel. Vi får se vad vi tar på där. Jag skulle fan behöva raka mig. Jag är lite så här, lite too much. Tror jag tycker så här, vi ringer Daniel. För han brukar typ aldrig vakna. Vi ringer Daniel, kolla vad han gör. Han skulle käka frukost en stund, sen sa han. Och sen skulle vi dra in. Men vi skulle vara i stan typ 1, klockan är 11:45 nu. Så vi får se, vi ringer nu. Minns ni förra loggen, Daniel försvann. Jag hoppas inte det händer den här gången. Tjena kompis. Tjena. Har du käkat? Jag har käkat lite, yes. Jag har käkat fyra ägg med crème fraîche, två mackor, lite vitaminer. Och bara bam. Jag skojar inte om att bli stor, jag skojar inte om att bygga riktigt. Nej. Men du, jag tänkte typ såhär bara borsta tänderna. Och sen så klär på mig, packar lite gymkläder, sen drar jag. Så jag kan dra typ vid hel. Hur mycket är klockan? Klockan är kvart is, okay, jag kan dra mig kvart. Så ska vi säga TC om, TC 12:30. 12:30, om 45 minuter, syns vi TC. Ja. Ja men det blir nice. Okej, ja. Vi syns där, kör. Nice, Daniel lever, han är vaken, nu får bara hoppas att han kommer dit. Alltså, förra gången, jag vet inte om jag kollade på andra vloggen, men det... Ja, det blev inte riktigt som planerat. Ja. All right, vi åkte runt lite på parkeringen och letade efter Daniel, och vi hittar faktiskt ingen Daniel. Nu har jag varit inne på City Gross där, och Cooperna bakom. Han är inte någonstans, jag kollade överallt, han är inte någonstans. Jag vet inte vart han är på riktigt, det är läskigt. All right, folks, så här, nu är jag klar och jag har bytt om, och det är nice. Outfiten är on point, eller är det? Ingen aning. Det ser ut, vi har bagen här också, nej, ingen aning. Men den är helt utrustad med grejer, gymkläder, allt möjligt. Jag ska då möta Daniel nu, vi ska syns i T-centralen om typ 30 minuter, så det blir nice. Så vi rullar till Daniel, what's up? Ding. Alltid Daniel står här på T-centralen. Här är jag, det är magiska metro.
metro. Vi träffar lite Kings här, vi har lite Kings där. Kings här. Vad händer, så kan det gå. Ha det jävligt bra. Kings är ni, Kings är ni. King är jag också. Så det är en lite rolig grej här. Daniel, var jobbar du någonstans? Nordic Wellness. Ja, och berätta. Okej. Min polare, han övernattade utanför så här, Dunkin Donuts som öppnade någonstans i stan, jag vet inte fan. Och då fick han 52 såna här kuponger. Och det är typ så här, över 300 munkar. Och jag fick massa såna här, så nu ska vi gå och hämta ut munkar och dela ut. Du jobbar på gym och du får så här munkar. Det vi ska göra då, vi ska gå och hämta ut lite munkar då. Och sen ska vi typ så här gå till affärer. Eller vi går till så här random folk också. Om vi hittar några subs också, jag kan lägga upp min Snapchat. Och så här fråga om det är någon som är i gallerian som vill ha munkar. Alltså man får så en hel kartong med munkar. Det är väldigt nice. Ni gjorde det där för typ förra veckan va? Ja, eller typ 2 veckor sedan. Ja, 2 veckor sedan. De gav det till massa så här affärer, de blev skitglada. Så nu sprider vi lite kärlek, vi sprider lite kärlek. Men du måste med dig off-cam, för annars är man en dum idiot. Exakt. Hur många ska jag hämta ut? Ta du 3 kartonger. 3 kartonger? Ja. Sande man. Tjena, är det bra eller? Ja, det är bra. Själv. Den här är fint, det är fint. Ej, du är inte lika stor i verkligheten. Nej, jag skojar. Ah, men så är det, jag är det. Ja, jag är större i den, jag är större i den. Ja, du är större i den. Uff. Ringmunkar. Lite snuskigt som Joppe brukar säga. 2 såna här white chocolate cookie. Sen en sån här vanilla frost. En sån här kanelmunk. Ett sånt här hjärta. Den andra också, den andra också. Ja. En sån här Boston cream. Och 2 såna här Mr. Happy. För glad ska man göra. Man ska vara glad. Vi tar resten Nutella powder. Den här ser nice ut. Den här karamellfyllning. Vi kör 2 såna. Kör vi 2 såna här vanliga sockermunkar. Och 2 rosar. Vi kan ta en påse. Nice. Det är en fråga till dig. Hur många ska du äta? 0. Hur många ska du äta? En kanske. Kanske. Jag kanske smakar en också. Nice, tack mycket. Tack så mycket. Hej då. All right, så nu har vi lite munkar. Hur många munkar har vi nu? Vi har bara 18 munkar. Så vi ska... Jag tänkte lägga upp min Snapchat nu och skriva till folk bara kom till gallerian i Stockholm så får ni en munk liksom. Eller flera munkar, ingen aning. Och sen ska vi gå och bara dela ut till random folk också som så här, ser sugna på munkar. Så det är nice, det är fett jävla random. Jag visste inte ens, vad är det här, vad gör vi? Vi går in till G-Star. Tja, vill ni ha lite munkar? Jag ska inte ha massa munkar. Kanske? Vi har jättemånga liksom, så det är så här, vi delar ut lite. Ja, exakt. Ja. Det var inte jag då, men nu är det jag. Tjena, vi hittade Medina här. Alltså, han var ju med på musikgivet. Och lite random så här. Så du får en munk. Så du bara grabbar en. Ja, du kan. Ja. Gillar du någon av dem här? Du kan, vill du också? Mamma. Det är mamma. Hon morsa Medina. Minas mamma. Ja. Får mamma ta en rosa? Ja, det är klart. Hej. Ja. Inga problem. Vi går dela ut till allihopa. Så, vi har 18 stycken, vi vill inte ha dem. Så hoppas det smakar. Nu har vi hittat några här och de är jävligt sugna på munk. De vill ha en munk. Så, eller vill ni ha någon av dem här? Ja, visst. Eller vi har andra också, om ni inte vet. Ja, nej, det är bara tan alltså. Det är bara tan. Vill du också? Tack. Ja, absolut. Nu har vi typ inte så många, jo vi har många kvar, det är lugnt. Grejen såhär, jag la upp på min Snapchat story, bara kom hit så får ni munkar. Sen kan man på att klockan är 1 mitt på dagen och folk går i skolan. Jag går också i skolan egentligen, fast jag har studiedag. Ingen kommer hit och vill ha munkar, det var bara några stycken såhär. Så jag känner så här, ni går miste om någonting, ni som inte kom till gallerian torsdag klockan 1. Det går miste om munkar och nu, jag kommer snart slänga de här också om ingen kommer. Så jalla hit, okej nu när videon kommer upp så här dagen efter så tja. Jag funderar på att lägga de här munkarna i ett hörn. Lägg upp en snabb story och bara kom hit och ta munkarna. Den första kvarn. Hej, tjena! Hey. Vad händer, är det bra eller? Det är bra. Oh, what's up? Tjena. Hey. Boys, jag måste bara säga det. Ni ser jävligt sugna på munkar här. Absolut. Så jag slängde precis lite munkar så du är också sugen på munk. Ja, han vill ha en munk. Så vi har en helt ny kartong här. Det är bara att plocka på er vilken ni vill ha. Han var onyttig alltså. Nej, skojar du? Det här är asbra. Om vi går ner i vikt och deffar, det är asmärkt. Ja, han ser också sugen ut. Jag också. Ja, ta en munk. Skynd dig hit om ni vill ha munkar. Det är bara först i kvarn här. Vill du ha en munk? Vill du ha en munk? Munk. Vill du ha en munk? Munk. Vad är munk? This is a monk. Donut. A donut. Donut. Yeah. Why are you doing my nut, man? I'm doing your nut. No. Take a donut. Why? It's very good delicious. And it's very good for your kage. Oh, he took the best one. Yeah, he did. But this one is very good too. Oh no, this one is too ugly. It's good for getting bigger. Do you like chocolate? No, I like It's soon Alla Hjärtans dag, so take this. Alla hjärtans dag. Yeah. It's good for bikram. Yeah, it's very good for your biceps. Biceps. It's very good for your biceps. It's this is going into your bicep. Let me feel it. Shit. Oh. No, I don't believe this. No, what is goddamn man? All right. Take this one. Yeah.
Love. Nice, love. Nice. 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 Very good. Yeah. Vill du ha en munk? Är det bra? Och jävlar, är du säker? Ja, men. Aha. De vet inte att det står här, Samuel. Där har vi en flock. Vi har en flock. Vi går ut och lämnar resten av munkarna, kom. Ja. Vill ni ha lite munkar? Jag känner lukten av Kings alltså där borta, så. Ja. Ja, jävlar lite Kings. Så vi går, vi går dit. Ge lite munkar, det är nice. Vi bara... Jag vet, jag har inte sett många kvar här, men vi får lukta krig om dem. Åh, jävlar. Tack så jättemycket. Det är en liten skrynklig kvar där. Du ska jag suga ut den. Ni kan det är en sån Nutella grej, den är fett god. Ja, det tog sig ut snabbt alltså. Ni vet vad ni ska skrika, fast jag gör inte det längre. Jag ska bara, allt sig. Bam! Vi är, vart är vi? Vi är på Stureplan ungefär, eller Östermalm. Ja. Vi är utanför gymmet, satt Stureplan, vi ska in och gymma nu. Vi ska pumpa, vad ska du pumpa? Tuttar. Vad ska jag pumpa lite? Back attack. Back attack, vi går in där, kör lite, vi köttar. Nu jävlar, jag är lite sjukt, men jag kör lite lugnt idag. Så vi kör. Bam! Okej, vi är inne på gymmet. Nice. Det är typ ingen här, det är fett soft. Det är lite folk här, men det är inte mycket. Du ska köra vad då? Där. Det är klart det ska jag det. Vad annars kanske? Det är den du kör. Tiris. Jag ska köra lite backattack, det kör jag ut också. Jag börjar typ köra, jag vet inte vad jag ska börja med. Vad tycker du? Jag har kört mycket markluft på senaste. Jag tror jag ska börja med lätpulla. Lite lätpulla. Jag bara käkar frukost, börjar lite hungrig. Fuck, jag är lite sjuk också. Jättelite halsen, så jag tar det lite lugnt idag. Så nu börjar jag gymmar. Hejdå. All right, jag tänkte börja med, det är inte lätpullan, det är typ som lätpullan. Det är en annan, lite annat verktyg här. Det är, jag vet inte vad den heter. Om någon vet vad den heter, kommentera i kommentarsfältet. Den är skön som fan. Jag tänkte köra den. Och sen kanske jag går över till den där sen, men vi börjar med den här i alla fall. Och vi kör, vi värmer upp lite. Ja, nu är jag helt stel i ryggen, så kall, det måste säga. Okej, okay, jag har kört. Hur många ställen kör du? Fyra va? Fyra, ja, fyra. Ja. Jag kör ett sista, drops, inte dropset, men jag kör såhär låg vikt och bara pumpar ut. King är du? King jag. Det här kan bli mer, det här kan bli pump. Kan bli mer? Nej, jag har träningsverket bara, jag ska inte köra. Kör vi sista sättet här. Jag kör, nu kör jag på 80 kilo här. Så vi sänker upp till kanske 50. Så vi bara kan dra ut så här fina former. Mm. Rappa lite, så vi får lite skön pump. Så let's get. Jag kom på det nu, att jag körde rygg i senaste videon också, eller inte senaste videon, men senaste gymvideo. Alltså sorry för det, men gud, det var typ en vecka sedan jag körde rygg, och det är dags för rygg igen. Så jag träningsverkade bicep och tricep, jag träningsverkade bröst, sen jag kunde köra på typ så var ben. Men jag var jävligt sugen på rygg idag, så, alltså min kropp, man väljer ju rygg före ben, eller hur? Ja. Men fan, alltså, när får jag köra ben? Jag kör bara ben, nej inte så här. När man har kört allting, ja, man, det enda verkligen man bara, det är ben eller ingenting. Det är ben eller vid idag, då blir det ben. Men jag kör ben också, många tror att jag skippar det, men nej jag gör fan inte det. Jag kör ben rätt ofta, dock så är det. Förut var det alltid en gång i veckan, nu är det inte lika ofta kanske, men ja, jag ska försöka börja igen med, alltså en gång i veckan. Men det är ryggen i alla fall igen. Så nästa video, ni kan kommentera vilken muskelgrupp jag ska köra i nästa video. Vilken som helst egentligen. Förutom rygg då, för nu är ryggen jag har kört nu. Så nu hoppar jag över till andra övningen, inte det här är bröst. Så vi kör en maskin bakom här, den är fett bra. Så häng med dit. Det är, vad vet du vad den heter? Low row, what the fuck? Den är fett bra. Det finns två olika grepp man kan ta, antingen så. Och det kan, eller så kan du köra också. Eller så kan du köra, jag tycker den här är mycket skönare. Så då blir det mycket så här inre rygg, alltså det är så skönt. Så vi börjar med utan vikt så här bara för att få in själva rörelsen. Ja, man känner ingenting utan vikt, men ja. Jag brukar ändra under själva sättet kanske typ. Man kör typ så här 4-5 reps. Så här uppe typ, jag håller så. Och sen så kanske jag släpper ner. Så kör jag 4 reps kanske här nere. Det är stor skillnad vad man träffar i ryggen då. Och sen kanske jag typ kör några reps här också. För då blir det mer lätt, så blir det så jävla brett då. Så det är nice. Vad ligger vi på? 15 kanske? 20. Vart har vi 20 nu? Ta 2 10, kom igen. Ett tips till alla som vi gymmar där inte ena folk. Var här mellan 1 och 2 typ. Mellan 1 och typ 2:30. Inte. Är det en du här? Kan man träffa dig då?
Min sladd drog. Alltså det här är bara för man ska trådlösa lurar. Min sladd fastnade och den drog ut. En riktigt bra maskin, alltså man känner så fucking mycket av den. Den är awesome. Nice. Jag får lite pumper i den. Jag vill säga en sak. Det finns en ny uppdatering på Snapchat. Många har snackat om den. Den är riktigt jävla dålig. Jag vet inte vad det är, men jag har tappat alltså asmånga som kollar mina stories. Och om jag lägger upp en story nu. Vi ser att den, om en timme har den 10 000 som har kollat på den. Och sen lägger upp en story nu. Då kan det bli att det är fler som kollar på min nya story än min gamla, fattar du? Alltså jag vet inte hur det går till. Så det är typ så här, min senaste story har 12 000 kollat på. Och min som är gamlast har 10 000. Jag fattar inte, för man måste ju gå igenom den gamla också för att komma till den nya, va? Eller? Fast man kan ju, om någon skickar till sina kompisar, då kan vi komma direkt till den andra, eller hur? Men alltså det är så här, det har typ aldrig hänt innan. Det är så här fett konstigt. I alla fall, men det är fett få, mycket mindre som kollar mina snap stories nu. Efter den här uppdateringen, det är fett konstigt. Jag funderar på att så här, börja lägga upp på Instastory bara istället. Och skita i Snapchat totalt, jag vet inte. Om någon vet, tror ni Snapchat kommer ändå tillbaka? Alltså inte kanske till exakt gamla uppdateringen, men typ så här någorlunda bättre. För nu är det fucked up. Det är fucked up. Ingen aning. Men jag får se vad som händer. Det är fett tråkigt, det är jävligt tråkigt. All right, jag har kört 4 set nu. Tänkte köra det sista setet. Jag tänkte köra drops idag. Så vi kör, det är 3 stycken 10 på varje sida. Och så kör vi liksom... jag kör ett set och sen direkt efter det så tar jag bort en tia. Ska jag ta en tia på varje sida? Ja, det blir bra. Det borde bli bra. Och om sen du inte vill så... pumpa sönder dina... Nej, och sen tar jag bort en tia till. Och så kör jag sitt set. Så det är 3 stycken set i ett set. Det här dropset är asbra. Så let's go! En tia i drop på varje sida nu. Så kör man direkt utan att vila. Skitbra. Kom igen, kör snabbt. Bra. Fan, Donny pajar mitt set. Nej. Du pajar mitt set alltså. Ja, jag hade en baktanke. För jag har 2 b-rolls från förra setet, så det är lugnt. Ja, men det är inte det. Nu kör vi dropset, sista här. Tjena. Kom igen. Hej. Oh, blätt. Jag känner i mina lats. Jag känner det är bra med lats. Det är bra med lats. Härligt. Vatten är viktigt i gott form. Det är viktigt att dricka. Jag brukar säga väldigt mycket att om man inte dricker vatten, då kan man inte svettas. Svettas inte. Då kör inte. Okej. Jag har hittat en typ hemlig dörr här. Vi måste jobba. Jag går in. Okej. Ska vi åka? Ska vi åka till ettan? Jag gör med här. Jag menar faktiskt vad jag ska köra. Kanske lite markluft, ingen aning. Vi får se vad som händer. Som sagt, alltså jag känner typ så här. Jag bara käkar frukost idag, så jag är lite hungrig. Jag känner också att jag är lite sjuk. Så jag borde inte anstränga mig för mycket. Så jag tror att jag tar det lite lugnt idag. Kanske bara kör typ en övning till. Och kör ganska lugnt. Så gang shit. Vi kör den här övningen. Det här beror på min sista ryggövning. För jag känner att jag kommer nog inte orka fler. Alltså jag är verkligen seg i kroppen. Och den här övningen, och jag har glömt vad den heter. Jag kör den här min senaste gymvideo också. Nej, står ju den är skitbra i alla fall. Alltså ni måste testa en ryggövning om ni inte har kört den. Och kör den rätt också så kommer ni känna så bra i ryggen. Så vi kör den här, så let's go.
Så nu kör jag sista setet. Jag kör tre set nu så det blir sista fjärde här. Jag vill ta mig slag 3 men jag är så här, jag vill inte visa det ut nu för jag bulkar extremt mycket nu. Jag väger nästan 96 kilo. 95,7 tror jag. Så jag är fan, alltså, ja, vi ska få se någon dag. Men jag ska dra en def snart, om typ så här, kanske en månad. Jag kommer göra som en serie så här, ni får följa med liksom under min def-period. Och då kommer du få se hur jag ser ut så här, när jag startar. Och sen är jag efter, när jag är klar. Så därför jag inte vill visa hur jag ser ut just nu. Så jag kör tjock trä. Sista setet, nu kör vi. Det är bra. Att man har någon som säger åt någon liksom så här med ryggen, för det är lätt som fan att man bara, man börjar nere och så bara flyger man längre upp. Mm. Så, speciellt med övningar. Gärna ha någon som kanske kan hålla så här bara, så att man liksom, ja lite så här bara i början. Vad gör vi nu? Jag tänkte köra lite kablar, puppa lite. Kör lite kablar, så... jag chillar. Så jag känner mig typ så här klar med gympasset, jag orkar inget mer. Jag vill inte kötta för hårt för jag har inte tid och jag vill absolut inte bli sjuk nu. Så jag tar lite lugnt nu. Jag tycker vi typ avrundar. Jag har ändå kört 3 övningar och typ 5-6 set på alla för de sista körde 4 set på. Känns som att köra lite drops på sidan också. Sen har vi åkt hiss. Så vi ska då käka nu. Och det är planen. Sen typ kolla lite kläder tror jag. Ja, du vet jag måste kolla en ny caps. Känner du formen? Ser du formen? Hur illa den är? Jag är typ såhär biten med våld. Ja, den är skitkonstig. Känner vi skulle lämna munket till G-Star men vi glömde det. Nu är alla munket slut. Tjena, hej. All right, stoppa händer. Let's go. Bam, alright, nu är gymmet klart och det var nice, nice. Okej, gymmet, passet var sådär för mig. Hur var det för dig? Det var fan, det var nice. Men du ska gymma sen ikväll också. Ja, det är länge. Du blir sjuk i vet. Ja. Så nu ska vi gå och käka. Jag tänkte där Jensens. Klockan är typ 3:30 nu, så klockan är ganska mycket. Så jag ska säga Jensens om det går. Jag vet inte om det går. Okej, jag har en fråga till dig gott folk. Ni ser på min näsa att det är lite rött här uppe typ mellan ögat och näsan. Det är ingen finne eller någonting. Jag vet inte vad det är. Alltså det bara börjar klia på min hud. Jag bara börjar klia och sen nu har det såret kommit fram för att jag kliat så mycket. Så jag vet inte vad det är. Om någon vet, skriv i kommentarsfältet. Det vore nice. Skitsamma, nu då vi käkar. Man måste alltid käka efter gymmet för då bygger man vad då? Bygger gains. All right, nu är vi på Jensens och man kunde käka typ ingen här dock. Vad blir det för något? Det blir allt. Det är fan gott, alltså det är lite buffé. Kör en buffé. Vi fick lite fin besök, ni vet vem det är, jag vet vem det är. Tjena! Baguette, vi väntar på vår käkar. Och nice. Bam, maten har kommit, fan nice. Vad blev det Daniel? Vi tog samma ju. Ja, du tog chockafajs. Du tog, vad fan Daniel, vad skojar du med mig? Tunna är ju godare. Nej, det här är godare. Det där smakar potatis, det här smakar lök. Och du tog bea, det här är, okej. Men det är nice, du ska äta, det ska bli gott, det ska bli riktigt gott. Nu ska du göra B-rolls. Vi ses i den här kameran. Laying down under the sun, burning love 'cause we are young. No one tells us what's done wrong 'cause it's just me and you. All right, nu är vi käkat klart och vi är på väg till Scandinavian Photo Trader och vi ska kolla lite objektiv som jag snackade om innan. Så vi går här vid Hötorget. Folk gymmar bakom mig, de är riktigt nice, de gainar. Ja men det är bra. Vi ska kolla lite objektiv och se hur det ser ut, om någonting så nice. Jag vill ha så här fisheye. Inte jättemycket fisheye men bara lite grann så det ser lite nice ut när man vloggar. Så vi ska in och kolla det nu. Peppe-bilden. Nej men ni ser, men det är stängt. Det är fucking stängt. All right, så vi skulle gå in på, vad heter det? Swedish Match. Vad heter det? Swede, någonting. Ja men såhär snusgrej. Jag säger, min avsiktspolare Jesper fyller imorgon, han fyller 18 och han älskar snus. Så avsikt kom på idén att vi går in där och köper något så här roligt snus. Jag vet inte fan. Skitsamma. Alpsig och Daniel, de är 18, du är 19 snart. Nej, gjorde du? Jo. Ja, och jag är 17. Så det var så här, vi kom in där och han, jag ska inte ens ha det någonting. Jag snusar inte. Men ändå så vill han ha lägg på mig. Jag bara, ja. Så jag har, ja, tja, jag är 17. Nice. Jag fyller 18 med en månad. Bam. Ja, vi var tvungna att gå ut därifrån. Vi får inte köpa. Så Alpsig får då köpa imorgon. Det är saker. Alpsig kom tillbaks och han handlar någonting. Vad har du köpt? Jag har köpt en Partagas Havana Cuba cigarr. Sånt här håller man inte egentligen på med. Det får man inte göra.
Men jag har faktiskt fyllt 18 så att, wow. Han får det, aj, aj, aj. Nu ska vi då till gallerian och dela ut lite munkar till G-Star. Vi lovade dem faktiskt. För deras andra kollegor skulle komma in efter en kvart. Och vi bara, vi är här om en kvart. Nu har det gått typ så här 4 timmar kanske. Så de väntar nog på oss. Så vi drar dit, delar ut lite munkar. Speedy kärlek. Det är nice. Ja just det, fotobutiken har stängt typ. Så vi, det var därför inte vi drog dit. Vi drar dit en annan dag. Nu åker vi, hej. Jag visste det. Yes. Det är bra. Kingsland. Har ni köpt munkar? Nej. Vi drog till Pressbyrån och så satt vi här och chillade. Kan jag säga så här att vi kanske kan langa lite munkar till er gratis. Nej. Är ni sugna på lite munkar? Ja, visst. Ja, vi kan fixa lite for free här. Ja, alltså vi kan det, då. Men BRB, vi hämtar munkar. Så ses vi snart. Ja, yes. Tjena, vi är tillbaka. Ja, tjena. Vi ska fixa lite munkar. Donut. Kolla, det är typ Samuel när han har munk. Nu måste vi ge boysen som lovade. Ge boys. Vi måste hålla det lovade. Så, ni får en munkar. Ja, vadå det är. Går inte öppna. Alltså, tänk att jag har betalat för den här. Chilla, den går inte upp. Men ta vad ni vill, ta en munk. Tjena. Absolut. Tack som fan. Jag tar en smak. B-roll. Det här är asbra för Kajsen, de är fan, det är nice. Bra för Bickan. Exakt, de här går rätt in i dina biceps. Du måste faktiskt säga till alla skall. Alla skall, ja, om ni äter den här. Folk tror att den sätter sig på kaggen, du vet såhär, dubbelhaka och så vidare. Det är ju bullshit. Höger bicka, rätt in på höger bicka. Inte vänster, det är höger bicka. Oh. Nej alltså, vad skrattar de åt? What the fuck? Nu ska jag äta en munk, jag åt ingen munk förut. Nu har jag hämtat 18 stycken två gånger. Sammanlagt 36. Ja, ja, ja. Så vi går och äter lite munkar. Ha det bra boys, ta med. Tack så mycket. Hur gammal är du? Jag är inte och ringer än dig. Vad sa du? Jag är inte och ringer än dig. Nej. Han är 01 av sig. Är du 01? Va? Klick mitt konto. Nej, jag ska bara. Men skojar du med mig? Nej. Jag trodde du var 23. Ja, jag tror också det här 20 någonting. Vad? What the fuck? Ja, det här är helt sjukt. Det är helt. Jag langar höger bäst. Jag ser den här. Ja, jag måste också langa höger. Jaha, men då så. Men jag drar den här. Jävlar. Din är ju gigantisk. Ha det bra. Perfekt. Nu så att vi ska ge lite munkar här. Ja. Ja. Vi filmar också så det måste liksom. Så nej alltså vi är bara. Vi bara känner att vi vill vara lite snälla, ge lite munkar. Ja, va, prank. Ja, men det är klart. Alltså, den här är god. Ja, den är god. Ja, det är så. Ja, är det tomt in där, eller? Det här är... Nej, det är 3 stycken. De är inget goda. Det, bara, det här ser, det ser finare ut. Det ser finare ut. Okej. Okay. Är det hela våran? Ja. Jag tar hela. Tack. Okej. Okay. Gud, vad snällt. Varför gör ni det här? Nej, men alltså, vi var här, eller jag var inte. Men du var här. Jag var innan. Det blir lite som en grej. Alltså, vi hämtar gratis munkar och ger ut till lite andra folk. Varför det? Och ni uppskattar det mycket. Så ja, alltså ni förstår inte. Jag är era största fan från och med nu. Ja, det är så. Har ni någon, alltså gör ni någon YouTube jag eller? Jag filmar till YouTube just nu, så in och prenumerera. Sampe V2. Exakt. Han vet om det. Nej, vad coolt. Okay. Vilken king. Lätt, alltså tack ja, så mycket. Ja, så in och prenumerera. Så yes. V2, Sampe V2, okay. Exakt. Ja. Du kan också göra det. Ja, exakt. Bra. Okay. Fan. Ha det bra. Ha det bra.